Jag är en översocial, levnadsglad, adrenalin-junkie som älskar att resa. En ledig dag. Finns lediga dagar? En ledig dag så hänger jag gärna med mina kompisar och min pojkvän i sällskap av några glas vin eller lite tacos och tequila, tror jag. Jag är helt hooked för stunden på Tokyo. Jag tycker den stan har allt. Men jag återvänder gärna till Tel Aviv för pulsen, till Schweiz för bergen och afterskin såklart, och Kapstaden för deras fantastiska hotell Ellerman House. Du frågar ju någon som gråter till Frost. Jag gråter nog till alla rullar, lite smått i alla fall. Tre hotspots just nu. Då skulle jag nog gå till Two Hands i New York för deras frukost. Jag skulle åka till Tulum och gå på Heartwood för maten och för settingen. Och sedan skulle jag nog dra vidare till London och åka till Casa Cruz, för att scenen där är oslagbar. Det pinsamma som hänt mig måste nog vara när jag åkte fast i tullen på Newark med en falukorv i bagaget. Jag hade inte en tanke på att det var fel. Jag ville bara bjuda min kompis på en riktigt god middag. I handväskan så har jag antingen bagage för 10 dagar. Jag reser alltid bara med handbagage. Eller så har jag ett gäng med mobilladdare. En fulladdad telefon, dator, kamera, SAS Amex-kort, ett pass och läppglans. Min favoritrestaurang i världen är Cabana Monfort i Verbier. För utsikten, och det är så avslappnat och skönt häng och riktigt god mat. Det är nog varenda låt som spelas på en afterski, tror jag. Jag älskar afterski, men jag älskar också karaoke, och då blir allt i Summer of 69. In your dreams. Just nu tror jag har den optimala grannen, för jag bor granne med min bästa killkompis. Men när jag är ute och reser så har jag också bott bredvid ganska många av mina drömgrannar. I New York nu bodde jag bredvid Sean Penn, och i Miami så hade David Beckham sviten bredvid mig, och det var ju inga problem med det liksom. Många. Jag bor på ett SAS-plan, men jag har nog drygt 200 resdagar, tror jag. För mig är en lyckad semester sällskapet, absolut. Jag och min bästis säger alltid att vi kan sitta på närmsta korvmoj bara vi sitter ihop. Och det tycker jag stämmer. Alltså, jag har så många supertalanger, så jag vet inte vilken jag ska välja. Men en av mina supertalanger är att jag är bäst i världen på att packa. Jag kan resa i så många veckor med bara ett handbagage. Det får ni läsa på World Citizen.